Ordförande, ledamöter och hör radiolyssnare, webbtittare. Ja, vi i Vänsterpartiet, vi reserverar oss mot att motionen ska anses besvarad. Vi vill att motionen ska avslås. Parken Zoo är ett varumärke och starkt förknippat med Eskilstuna kommun. Det finns en stor anledning till att Parken Zoo fortsätter att vara i kommunal ägo. Och just nu pågår en utredning och vi avvaktar den. Det som jag vill säga till Kim Fredriksson är att du kommer få väldigt svårt att få ihop din budget. Och det är tur att det är bara ni i Sverigedemokraterna som sitter med den inne på ert rum. Tack för det, Maria. Replik på ditt inlägg har begärts av Göran Gredfors. Ska vi se? Åtta. Varsågod, Göran. Tack, fru ordförande. Du måste förtydliga, Maria. Vilken utredning pratar du om som ni avvaktar? Utredning alltså pratar om. Vilken är det? Vänta, Maria. Är Göran klar med sitt... Ja, jag frågar, alltså, du frågade så att det pågår en utredning. Vad är det du pratar om för utredning som ni avvaktar? Ja, det är ju den utredning... Va? Vänta tills du får ordet. Nu, Maria, får du replik svara. Ja, det är den utredning som pågår om försäljning av Parken Zoo. Jag sa att jag avvaktar utredningen och ser vad som kommer av den. Men jag hoppas på att Parken Zoo kvarstår i kommunal ägo. Replik, Göran Gredfors. Ja, tack för ordförande. Då kan jag upplysa om det pågår en försäljning av Parken Zoo. Så den kan du avvakta och se hur det går med den försäljningen. Bara ditt förtydligande. Tack. Replik på Maria. Ja, varsågod. Ja, tack för ordförande. Ja, det blir lite pinsamt att Vänsterpartiet går upp och försöker läxa upp oss att vi inte riktigt har koll på lägen när man inte ens kan skilja på vad en utredning och en försäljning är. Så det kanske är värt att ta med sig till nästa inlägg Vänsterpartiet gör. Loel Hamberg, ordet. Ja, det är repliker. Repliken är på Marias inlägg. Det tror jag inte du vill ha. Du får begära ordet däremot. Det går bra. Tack så mycket, fru ordförande. Nej, men jag tycker det var väldigt tydligt och klart vad Maria menade, så det var inga konstigheter, utredning, försäljning. Men det var bra att det kom ett förtydligande från majoriteten ändå. Men alla vet att Maria vet att det är en försäljningsprocess som pågår. Hon sa utredning, det var en petitess. Däremot så har jag en fråga till Sverigedemokraternas gruppledare Kim Fredriksson. Du har nu vid ett flertal tillfällen sagt att det spelar ändå ingen roll vad svaret blir på den här frågan, för Parken Zoo kommer att säljas. Då undrar jag, sitter du med i Eskilstunas politiska majoritet tillsammans med företrädare från Socialdemokraterna, Moderaterna och Centerpartiet och diskuterar den här försäljningsprocessen och har full insyn i den? Replik, Kim Fredriksson. Ja, vi har massa hemliga möten med näringslivet, det borde du veta. Och Jimmy, du kan inte backa nu. Det jag sa är att det pågår en utredning. Och den utredningen... En försäljning. En försäljning. Vi har klockan med mycket här. En försäljning som kommer fortgå oavsett vad vi hade fullmäktige beslutat. Vi yrkar avslag på motionen eller bifall eller anser den besvarad. Så det blir ett slag i luften. Det var där jag ville ha sagt. Och vi syns på nästa möte, Jerry.